microphone, I can have a time lapse. Hey! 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 Woohoo! Det är jul snart. Ja, det är en vecka kvar, precis. Va? Det är en vecka kvar till jul! Här får man tinnis och spooky här. Ja. Vi tar fram lite då, du ska höra vad du säger. Jag blev lite rädd. Blev du lite rädd? Det är bara en vecka kvar. Ja, har du köpt julklapparna? Nej. Ska man köpa dem själv? Ska inte man få dem? Det är väl tomten som kommer kanske. Ja, just det. Har du köpt några granar? Idiot. Vi ska bjuda på en bit. Har du härifrån? Nej, jag är bort ifrån. Vi får ursäkta honom. Vi ska bjuda på en bit. Vi ska köra en låt som heter Rockin' Around the Christmas Tree. Vad är party hot tonight? Det var bra uttal det. Tyckte jag. Tonight. Ja, vi kör. Nej, nej. Walking around the Christmas tree at the Christmas party house. Mistletoe hung where you can see every bee couple wants to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the boughs of dolls of holly. Rocking around the Christmas tree, for happy holly. Everyone dances merrily in the new trevlig helg och fredag och så kika in, handla julklappar här, det finns häftiga grejer. Puss puss, hejdå!